är därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 78 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, avfallsförbränningsskatt och kraftvärmens konkurrenskraft. Ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Tack, fru talman. Mattias Bäckström Johansson har frågat mig hur jag ser på kritiken mot avfallsförbränningsskatten och vad regeringen avser göra för att inte försämra konkurrenskraften för kraftvärme i Sverige. Avfallsförbränningsskatten är en del av samarbetet mellan regeringspartierna, Centerpartiet och Liberalerna. Den nya skatten ingår i arbetet med att nå de nationella klimatmålen och en mer resurseffektiv och giftfri avfallshantering i enlighet med avfallshierarkin. En skatt på förgränning av avfall visar även tydligt att avfallshierarkin ska följas och att det är nödvändigt med hög grad av materialåtervinning i framtiden. Regeringen bedömer att skatten är en åtgärd som kan ge effekt på sikt, framförallt avseende klimatmålen. Och det är angeläget att gå fram med åtgärder som kan ha effekt på lång sikt för att uppnå klimatmålet om netto nollutsläpp år 2045. Regeringen kommer ge Skatteverket i uppdrag att utvärdera skatten och dess effekter på bland annat avfallsflöden. Utvärderingen ska även beakta fjärrvärmens konkurrenskraft och en pålitlig el- och värmeförsörjning. Regeringen har i budgetpropositionen för 2020 fastslagit att ett robust och tillförlitligt energisystem är en grundläggande förutsättning för ett modernt och väl fungerande samhälle. Det finns lokala utmaningar i elförsörjningen, som till exempel när städer växer och elbehovet ökar som en följd av elektrifiering. Regeringen har därför gett ett antal länsstyrelser i uppdrag att utifrån ett lokalt och regionalt perspektiv kartlägga, analysera samt redovisa effektsituationen på regional och lokal nivå i respektive län. Regeringen har även gett Energimarknadsinspektionen i uppdrag att undersöka omfattningen av kapacitetsbrist i elnätet, utreda hur problematiken sett ut över tid samt analysera förutsättningar och åtgärder kopplat till de problem som identifierats. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret på min interpellation. Bakgrunden är ju som sagt en avfallsförbränningsskatt som man nu vill införa, och där regeringen och med sina stödpartier lagt förslag om chockhöjda skatter för kraftvärmen som nu i Sverige också börjar ge effekt i en negativ bemärkelse. Trots varningar från alla möjliga håll om konsekvenserna som effektbrist i främst våra storstadsregioner så har regeringen valt att gå vidare med skatteförslagen. Något som nu senare också har tvingat regeringen att vidta åtgärder för att parera effekten av sin egna politik. Sverigedemokraterna motsätter sig införandet av en skatt på just avfallsförbränning, främst för att den inte på vare sig ett kostnadseffektivt eller verkningsfullt sätt styr mot en resurseffektiv och en giftfri avfallshantering. Däremot så betyder jag inte den intention som finns med skattens syfte. Men man måste ju också kunna beakta just hur verkligheten ser ut kring dess effektivitet. För exempelvis så har Sverige sedan tidigare haft just en sån här avfallsförbränningsskatt där det övergripande syftet även då var att gynna den avfallshantering som ansågs miljömässigt och samhällsekonomiskt fördelaktig, vilket skulle styra mot en ökad materialåtervinning. Några år efter dess införande så utvärderades skatten, och i utredningen så föreslog man då att skatten helt skulle avskaffas, med just motiveringen att den inte styrde alls mot de mål som motiverade dess införande. Och regeringen har ju ännu inte lagt fram någon ny information som skulle kullkasta den här slutsatsen. Det finns inget som tyder på att den föreslagna skatten skulle öka återvinning av material i nämnvärd utsträckning. Och grundregeln för miljöpolitisk styrning är ju att styrmedel bör sättas in så nära problemkällan som möjligt. Och gällande denna skatt så gör ju nu regeringen raka motsatsen då man sätter in skatten längst bort ifrån problemkällan. I den utredning som nu regeringen tillsatte för att utreda skattens återinförande så konstateras att en skatt på förbränning av avfall inte skulle påverka beslut om produktdesign eller materialval för att underlätta materialåtervinning, ansträngningar för att sortera ut vissa material etc. Eller ett annat problem var att allt avfall skulle beskattas lika hårt oavsett om avfallets miljöpåverkan och möjlighet till annan behandling än förbränning där det är lämpligare. Och
Min fundering därför, fru talman, är vad som statsrådet menar skiljer sig från när Sverige senast hade en skatt på avfallsförbränning och vad är det nu, som nu gör, skulle kunna göra den effektivare utifrån det syfte. Tack. Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Svar på frågan. Ja, ett, skatten har en annan utformning än den hade tidigare när vi hade en avfallsförbränningsskatt. Nummer två är att när man gör förändringar i de nationella utsläppen inom EU-ETS-systemet så får det påverkan på hela EU-ETS-systemet och inte som tidigare bara ökade möjligheten att släppa ut mer i andra länder. Det tredje är också att den lagstiftning vi har i EU vad gäller avfall har skärps sedan tidigare, vilket gör att avfall som då eventuellt inte skulle förbrännas i Sverige inte istället bara deponeras på det sätt som var möjliga enligt EU-regelverket sedan tidigare. Det här är också förändringar som har skett sen, delar av de här är också förändringar som har skett efter det att utredningen kom, la sitt betänkande på bordet, och som gör att argumenten för att införa den här skatten är starkare än utredningen kom fram. Tack för det. Interpellanten Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Och visst är det så att man har gjort justeringar i förslaget som kanske förstärker just att de värsta avarterna, hur det har påverkat just återvinning av material. Men jag har fortfarande svårt att förstå på vilket sätt statsrådet menar att det skulle bli effektivt då skatten avviker från den generella principen om att det är förorenaren som ska betala, något som man tycker fortsatt är svaret skyldig kring. För jag kan konstatera att statsrådet och regeringen är relativt ensamma om den tilltro som man uppvisar till skatten. Det finns ju ingen koppling eller incitament för de som just utformar förpackningar och produkter i de fall utav merkostnader som övervältras exempelvis på fjärrvärmekunderna, så påverkas ju inte hushållens vilja att sortera sitt avfall, då det inte spelar någon roll om man slänger allt i soporna eller sorterar allt som är möjligt. Det är även så att regeringen själva i just den proposition som man nu lagt fram kring skatten gör bedömningen själva att en full övervältring av skatten sannolikt inte leder till just ökad materialåtervinning. Och man gör ju även också en sammantagen bedömning att skatten på avfallsbränning har en mycket begränsad påverkan på de totala utsläppen av växthusgaser. Risken finns ju även att skatten här riskerar att leda just mot ökade utsläpp av växthusgaser, eftersom fossilt beskattas lägre än bio just om man ser till energiinnehåll. Och där så ligger någonstans ironin kring det hela, att exempelvis utsorteringsanläggningar för avfall som kan ha erhållit stöd från Klimatklivet nu kan tvingas delvis betala tillbaks bidragspengar genom den skatt som införs, och där styrningen leder till en minskad utsortering och återvinning av plast eftersom skatten blir högre med en ökad utsortering. Och anledningen till det är ju eftersom plasten har ett högt energiinnehåll i förhållande till sin vikt relativt jämfört med annat avfall som finns. Och följden blir ju då att ska man kompensera för detta så måste ju då en större mängd avfall eldas, då skatten är kopplad till dess vikt och prissätts i kronor per ton. Och kontentan blir ju då att det blir mindre lönsamt att just sortera ut exempelvis plast. Men listan på de remissinstanser som även har avvisat regeringens proposition är ju påtagligt lång, och det förslag som har tagits fram där de tyngre återfinns ju exempelvis Konjunkturinstitutet, Konkurrensverket, Naturvårdsverket, Skatteverket, Statens energimyndighet och Sveriges kommuner och landsting. Även Lagrådet har ju avrått från dess införande med hänvisning till att skatten inte levererar gentemot de avgivna syftena, utan snarare endast till att man kommit överens om denna typ av symbolpolitik i januariöverenskommelsen. Och, fru talman, frågan till statsrådet tillbaka är väl just ifall man verkligen menar på att det utifrån motiv om en effektiv miljö- och klimatpolitik är effektivt att införa den typen av skatt i sådana fall, och varför man inte då litar på den exempelvis bedömning som görs av statens egna energimyndighet. Tack. Tack för det. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Fru talman,
Tanken med den här skatten är att öka möjligheten att nå Sveriges nationella klimatmål om netto nollutsläpp fram till 2045. Och tanken är att det på sikt kommer att kunna påverka vilka reinvesteringar som kommuner gör i sin energiproduktion och att fler av de anläggningar som idag finns kommer att istället då kunna investeras för att elda biobränsle snarare än avfall. Det är inte helt oproblematiskt som vi har idag där den avfallsförbränning som vi har idag som är ett fossilt bränsle är skattebefriat till skillnad från andra fossila bränslen. Och det är klart att med en skatt så har man en möjlighet att långsiktigt styra hur kommuner väljer att reinvestera i sina anläggningar. Det är också så i dagsläget att vi förbränner ju mer avfall än vi själva producerar i Sverige, så vi har ju en import av avfall till Sverige. Och med en sån här skatt så är tanken också att det på sikt kan bli så att vi har en förbränning av avfall som är mer anpassad till det svenska avfallet och att vi istället har möjlighet att ha högre andel av vår uppvärmning via fjärrvärme som sker via biobränsle. Tack för det. Och ett avslutande inlägg i denna interpellationsdebatt av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag kan återigen konstatera att den sammantagna bedömningen som regeringen själva gör är att det här har en mycket begränsad påverkan på just de totala utsläppen av växthusgaser. Och det kan inte mer än beklaga samtidigt att regeringen nu ändå väljer att införa och gå fram med ett flertal skatter med just ringa eller obefintlig effekt på miljö- och klimatområdet. Något som är en del av regeringens skatteväxling i januariöverenskommelsen för att finansiera reformer som exempelvis borttagandet av värnskatten för de som har de högsta inkomsterna. Och de här bristande insikterna leder även exempelvis till en försämrad konkurrenskraft för kraftvärmen, vilket redan har fått konsekvenser. Och där man behöver vidta som sagt andra åtgärder för att hantera följderna av sin egna politik. Det är någonting som också riskerar att även försämra konkurrenskraften och förutsättningarna för näringslivet i stort. Samt en negativ inverkan egentligen på den sammantagna samhällsutveckling som är önskvärd med elektrifiering. Och det är väl också sällan som man kan se en så lång rad av instanser som är rörande överens om att ett förslag är så illa genomtänkt och ineffektivt. Och därför, fru talman, så kan jag tyvärr inte mena att beklaga att regeringen trots detta väljer att gå vidare med en ineffektiv symbolpolitik då man nu väljer att återinföra avfallsförbränningsskatten. Tack. Tack för det. Och ett avslutande inlägg då från finansminister Magdalena Andersson i denna interpellationsdebatt. Fru talman, ja, det är ju regeringens uppfattning att det är viktigt att vi i god tid förbereder oss och inför de styrmedel som kan hjälpa oss att nå vårt klimatmål om netto nollutsläpp till 2045, ett mål som jag gissar att Sverigedemokraterna inte står bakom. Jag vet inte, men jag skulle gissa att ni inte står bakom. Det kanske heller inte är lika angelägna då om att nå fram. Den här skatten kommer också vara en del av den gröna skatteväxlingen, så att den kommer också leda till att vi sänker skatt på inkomster eller på företagande. Och där det finns exempel på sånt också i årets budget som är en del av den gröna skatteväxlingen. Däremot är ju avskaffande av värnskatten inte en del av den gröna skatteväxlingen, och det är väldigt, tyvärr inte så förvånande men väldigt beklagansvärt att Mattias Bäckström Johansson sprider den typen av felaktigheter från riksdagens talarstol. Jag vet inte om något som är värst, om det är så att Mattias Bäckström Johansson inte vet om detta trots att jag har varit tydlig med det väldigt många gånger, eller om Mattias Bäckström Johansson medvetet ljuger i riksdagens talarstol. Jag vet inte vilket som är värst, men ett era är det, och det är väldigt beklagansvärt. Tack för det. Då är debatten med anledning av interpellation 78 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, avfallsförbränningsskatt och kraft.